Hej, jag heter Göran Hägglund och jag har provat de flesta livsstilar innan. Kristet, LCHF, Gröna Vågen. Men så förra året hittade jag en helt ny livsstil. Like a Swede. Jag lever som en svensk. För ett halvår sedan till exempel, då fick jag cancer. Men jag kommer att få vänta 4 månader till innan operation. Och då har jag dött. Like a Swede. Här bor jag. Hemma hos mamma, för det byggs för lite. Men nästa år blir jag 56 och då får jag nog en egen lägenhet. Like a Swede. I den här skolan går mina barn. Den är näst sämst i världen. Och ingen vet egentligen varför. Like a Swede. Och här handlar jag alkohol. Det är en kille som då och då drar till Tyskland och fyller en skåpbil med öl och polsk vodka. Like a Swede. Om pensionen ska räcka så måste jag jobba tills jag är 87. Men då kommer jag flytta in på det här äldreboendet. Här stör de inte i onödan. Så mina liggsår kommer att få det lugnt och skönt. Like a Swede. Och för allt detta betalar jag världens näst högsta skatt. Eller rättare sagt, jag har ett avancerat skatteupplägg via Aruba som sänker skatten rejält faktiskt. Like a Swede.